tips från coachen. Det är det blåa partiet med Josefin som får börja. Och det är ju så här att Robinson har haft premiär och varit en formidabel succé på TV4. Och då undrar man ju så här, vilken gammal tv-serie skulle du vilja vara med? Ja, jag tycker att det känns lite som jag är med i en gammal tv-serie när du sitter där. Du, rent generellt, vad var tv-serierna bättre för? Jag tycker att de kanske inte var... Min mamma... Min mamma tycker att ni inte tittar på mig sådär. Jag vill inte prata om det nu. Om den är tv-serien, jag vill inte prata om det nu. Men det är ju lite ämnet vi har. Men jag vill inte, mami. Josefin, vad tror du, om vi nu ska gå tillbaka till Robinson, vad tror du ligger bakom framgången där? Varför är vi så intresserade av det? Jag är inte intresserad. Du tycker att det är roligt? Varför du tycker att det är lite roligt att titta på? Jag tycker det är roligt att titta på. Jag tycker det är roligt att titta på skört. På sport? Skört. Jaha, skört. Han är inte... Okej. Okej. Skört, det är grodan. Skört är grodan. Ja. Men om vi skulle bara återknyta kort till Robinson bara. Varför tror du vi tycker om att titta på det? Jag tror att vi tycker om att titta på det. Därför att det är massa människor. Men det är det ju alla. Och jag tror att de samlas här. Och de tycker inte om varandra. Och det är väldigt spännande. Det är en grupp som inte tycker om varandra. Men de är liksom ändå instängda. Prata mer. På något sätt. Du får gärna utveckla, känner jag inte. Vi har gått och när de sitter där på ön så har de ingenting att äta. Och då blir de jättehungriga. Och de blir lite arga. Och de kanske vill döda varandra. Men det kan de inte göra för det är TV. Ja, precis. Men du har väl sagt så här, Robinson kommer tillbaka efter en himla massa år. Vad tror du blir, och det håller fortfarande det här reality docu-såpa. Vad kommer efter det? Frågar du mig? Men gud vad gulligt. Bara ja. Det, nej, men jag tror att så här, jag blir så, det är så häftigt att vara här. Gud vad kul att ni är här. Gud vad roligt. Ni hade verkligen... Roligt att du är här, skulle de säga om de var uppnickade. Jag hade verkligen inte behövt komma bara för min skull. Vad kul att vara. Ja, vad roligt. Var här. Du kommer inte ihåg att jag ställde en fråga med dig. Jo, det gjorde du och det var så himla härligt att få en fråga av dig. Jag blev bara helt uppsluten av den här frågan som jag vet inte hur jag ska kunna ta den till mig. Du skulle kunna svara på den bara. Ja, det skulle man kunna göra och det är det som är så härligt att man får göra allting som man vill när man är här i studion. Då får man en fråga så kan man svara på den, men man kan också sväva ut. Ja, eller inte. Faktiskt. Eller inte. Om vi säger så här, har du några egna programförslag som du skulle vilja... Vad? Vad? Jag har program, jag har jävligt bra program, Får jag höra. Det skulle vara så här, tre snubbar som bara, stod där och bara, tja, vad är det jag bara? Vi går vidare till med tips från coachen med Josefin Bornebusch. Jossan, nu åker vi. Konstfack är klar med sin utredning nu och då undrar jag, är det mer okej att klottra ner en tunnelbanevagn än att spela psykotisk? Alltså, går man på Konstfack så behöver man inte spela psykotisk. Varför är det mer okej att klottra ner en tunnelbanevagn än att spela psykotisk? Okej, jag har kille. Så det kan inte...
Det är möjligt att du har det, ja. Men jag ställer ju ändå fråga. Varför är det okej, mer okej att klottra ner en tunnelbanevagn? Nej, det är mitt tycker eget du, hår. Tycker du, alltså jag har sagt det flera gånger. Ja, men Josefin, jag ställer ju inte privat frågor här nu. Utifrån... okej! Josefin! Nu går det lite under skulle väntat, kan jag känna. Skulle du kunna tänka dig att klottra ner en tunnelbanevagn? Kvart över tre. Kvart över tre, okej. Okay. Men du, varför är det inte konst att spela psykotisk? Va? Vi gör så här förut. Ja! Vet inte om jag kan svara på den. Det här är väldigt märkligt, känner jag. Ja. Anders. Okej, okay. Men du, alltså, finns det någon typ av konst som du går igång på? Nej, Anders, fråga så här. Har du någon bil? Fråga mig det. Nej, men det vill inte jag fråga jo, dig. Jag vill att du frågar mig det. Har du någon bil? Ja, har du någon bil? Ja. Nej, vi får hitta den här utan vi tar lite... Fråga mig. Nej, men jag okej. Okay. Vilken färg är din bil? Nej, jag ska inte fråga. Vilken färg är din bil? Okej, vilken färg är din bil då? Det säger jag inte. Vilken typ... Nej, jag kan inte prata skånska. Jag kan inte prata något annat. Det var som är jätte... Förlåt mig, va? Finns det någon typ av konst du inte går igång på? Jag kan känna så här. Jag bara sitter på Konstfack. Det är 2004. Jag malar en tavla och den blir dyr, va? Och sen känner jag... Jag säger konst. Ni säger... Fuck! Jag säger konst. Ni säger fuck! Jag säger konst. Ni säger fuck! Jag säger konst. Fuck! Ni är så jävla dåliga, alltså. Fan. Josefin Barnebusch! Då är det tips från coachen med Josefin Bornebusch. Jossan. Ja. Hör du, dubbelt så många döms till samhällstjänst nu för tiden än för 10 år sedan. Vad tycker du om det? Ska man ha fängelse eller ska man ha samhällstjänst? Det är en viktig fråga. Ja, det är en viktig fråga. Mm. Jag tycker att det är bra med samhällstjänst. Okay. Alltså, ju hemskare brott man har begått, desto värre arbete ska man få. Okay. Jag vill inte ens tänka på vad David Helenius har begått för brott. Eftersom han fick jobba med kändisjungeln. Nej, vilken samhällstjänst skulle du vilja göra om du fick göra det? Det låter dumt. Okej. Okay. Ja. Jag vill göra en samhällstjänst där man går upp 07:30 och bara köper en latte utan macchiato. Inte bara lättmjölk, fast ingen mjölk, fast minimjölk. 07:30, smiley! Så skulle jag vilja springa runt. Jag skulle vilja springa ner i gatan. Och det här är en sån samhällstjänst. Okej. Det här är samhällstjänst. Det är samhällstjänst, men. Ja, det här är så samhällstjänst. Man bara såhär, går längs gatan. Man bara, wow! Är det en affär, Anders? Är det en affär? Jag bara, I can't believe it! Bara, Jag bara, 07:30. Jag bara, okej, okay, är jag fortfarande ute och går? Det är helt sjukt! Och jag bara, hitta en topp. Det kostar såhär 79 kronor. Ja. 79 kronor, Anders! Ja, jag bara, la ut den på en gång och bara, kolla min nya topp! 79 kronor! Men bara klick, klick, klick. Var har du köpt den? Var har du köpt den? Jag bara... I can't tell you! Wow! Vad lär man sig av samhällstjänst? Skojar du med mig? Jag kan inte tro att det är sant! Vad är det du säger? Nej! Vad är det? Det är bara en enkel fråga. Du älskar inte mig längre. Nej. Du vet varför. Ja, för att jag inte gör det. Nej, Anders. Det är för att du är min far. Är det så enkelt? Jävla. Men du, om vi koncentrerar oss på samhällstjänst, vilken typ av Ja, ni tycker det är roligt. Ja, det gör ni. Jag tycker inte att det är roligt. Ni är rädda. Ja. Ni sitter där och skrattar. Ja, du sitter och skrattar. Du tycker inte det är roligt. Du är rädd. Ni komiker, ni är rädda. Menar du att alla är rädda som skrattar då? Är det så det är alltså? Ja, så är det. Så är det alltså. Alltid. Ni är komiker. Ja. Komiker försöker vara roliga. Vad är det?
Ja. Ni är roliga. Man behöver inte vara rolig, Anders. Man behöver inte vara rolig. Man behöver inte vara rolig. Nej, man behöver det, men... inte skratta för att det ska vara roligt. Nej, okej. Men vad är ett äkta skratt och vad är ett falskt skratt då? En gång till. Gör man inte det lite grann? Tyst! Tyst! Man måste vara tyst när fåglarna häckar! Ja. Och jag tycker att jag ser en häggelflöjt. Eller det kan vara... Häggelflöjt? Vad är det för fågel? Ja, men det kan vara en... Det är som någon blandning mellan en... Det kan vara både en struts och en kolibri. Men man vet inte riktigt. Vadå vet du? Antingen en struts... Krå! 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 Vad är det där? Det är ett lockord. Det där är ett lockflöjt? Alltså. Det är ett lockord. Okej, tack så mycket. Josefin Bollebusch. Tips från coachen med Josefin Bornebusch. Jossan. Bornebusch. Vi ska prata om det faktiskt, för fyllefilter på Facebook kommer här. Det är ett filter som fungerar genom motoriska tester. Är det här en bra idé tycker du? Ja, jag har ju redan ett sånt här fyllefilter. För att bli så full att jag kräks på datorn så funkar inte mitt tangentbord. Ja, det är ju ganska smart. Varför ska man inte få vara full när man Facebookar? Jag tycker... Om jag känner att det börjar lukta lite surt här nu. Det är någon liten så här takeaway box som har suttit här lite för länge med indisk mat som man måste plocka bort. Är det så? Och sen så känner väl jag lite att så här, jag har ju köttet här nere och så mjölken lite längre upp. Ja. Här uppe har jag en flaska rosé. Vad trevligt, hör du. Och sen måste jag känna också att jag kanske behöver frosta av lite. För att det börjar liksom hänga istappar både här och där. Vad är det mer då? Nej, men jag... Vad är det mer då? Kom igen. Alltså, jag ska inte stå öppen så här länge för det bara... Det här luktar riktigt illa. Det luktar lite gammal tonfist där borta också. Jossan. Är det inte ärligt talat? Vad fan var det där? Vad håller du på? Men du, det här med alltså, de som man har Facebook-vänner, är det verkligen riktiga vänner egentligen? Nej, men nu kör vi. Ja. Är de mina vänner? Ja, du vet inte. Ja, kom igen. Det? Låt bollen rulla bara. Ja, kom, okay. Ge dig en gång till. Kom igen. Ja, upp i sadeln. Kom igen. Kör. En gång till. Ge mig det. Okej. Give it to me. Jossan. Kom igen. Det är bara tänk. Kommer. De vännerna som du har på Facebook. Tänk inte på morgondagen. Nej. Tänk inte på igår. Nej. Kör bara. Okay. Släpp sargen bara. Ut med frågan. Ut. Okej. Då går vi ut och så ställer jag frågan. Ja, kom. Yes. Kom. Hur många Facebook-vänner är lagom tycker du? Ja, jag vet inte. Jag har väl en. Du har en vän? En vän. Okej, vem är det då? Det är Inga Gill. Inga Gill eller Inga Gill? Inga Gill. Inga Gill. Jag vet inte för jag känner henne ju bara på Facebook. Okay. Men jag tror hon heter Inga Gill. Och hon har skrivit att hon tycker att jag är väldigt bra på att sjunga. Ja, okej. Okay. Fast hon vet ju inte det för hon känner mig bara på Facebook. Ja, just det. Är du det då? Är du bara på att sjunga då? Jag kan sjunga en låt för dig om du vill. Ja, det vore jättetrevligt. Ja. Vad vill du sjunga då? Jag kan sjunga en liten låt. Ja, gör det. Men den går... Hur går den? Lite så här. Kick, punch, it's all in my head. If you can't speak, I'll do it. Ja, det var ju jättebra. Vi kommer till Stockholm direkt. Josefin Bornebusch.